morgon allesammans och välkommen till en ny video på Allt med orange och rosa. Idag så ska jag och Johannes byta däck och byta olja på våra bilar. Så det lär ju ta ett tag. Jag tror vi ska göra på båda och inte bara på min. Men jag är på väg att hämta min bil nu i alla fall. Jag har ju den på en parkering där borta. Så jag ska köra runt den, hämta vinterdäcken. Sen så ska vi mötas på Biltema. Jag ska köpa oljefilter, torkarblad, hammarlack. Sen var det säkert något mer också som inte jag kommer ihåg. Och rosa dagen till ära och allting. Så, men nu kör vi. Nu ska vi hämta vinterdäcken först i mitt förråd. Usch. Usch. Det sämsta med att ha bil. Man kan ju lämna in bilen och be någon fixa sånt här åt den, men varför ska man göra det när man kan göra det själv? Så. Bra lastat, eller? Nu får vi på Biltema. Sen ska vi till Sävar, alltså till Johannes mammas föräldrars hus. Ja, vi ska dit till Sävar och hålla på och meka där. För att vi har ingen stans att meka här i stan. I'm a sick fuck, I like a quick fuck. You know, they can say the shit they want to say. They had a fake organ. Oh, vänta, jag kanske måste skicka till Johannes också. Ah, ja, vi ses på Biltema. I love it. Transmission. Va? Där, torkarblad. Det ska vi ha. Torkarblad. Hur stor är min då? Står sånt på bladet eller? Jag får ändå köpa av den. Kolla den bak. Men hur ska man få av dem då? Nu svängde han precis upp den jäveln. Han sitter där borta. Hallå. Tjena! Du är här. Äntligen, jag väntar i 20 minuter. Nej. Jo. Det är som en klips här någonstans. Som verkar vara trasig. Så. Ja, men det var på framrutan. Jaha, okej. Okay. Man dunkar till den lite. Ska vi ta vända in bara? Ja. Men alltså behöver jag nya på fram? Jag vet inte hur man ser på om de är slitna. Och den här är ju lite trött. Men de här är väl nya nästan? Jag vet inte, jag har inte bytt dem. Men den funkar. Där är ju längre än den där. Ja, men det ska de vara. Det ska vara så. De funkar va? Ja. Ja, men då är det lugnt. Okej, men då köper vi bara. Du använder den där bak? Ja. Okej. Jag känner att jag kanske kommer behöva den i vinter. Jag har inte ens någon där bak. För att jag har mycket coolare bil än dig. Ja. Då ska vi se, olja. Vi börjar med att kolla min, för jag har ju en instruktionsbok. Ja, vi ska kolla upp i alla fall hur mycket vi ska ha. Ja, och så går vi in och köper. Vi köper på korv också. Ja, det har inte ätit mat. Och de har redan tagit fram tomtar och troll och allt möjligt. Jävelskap. Ja, ta en rullvagn. Ska du ha någonting annat än bilgrejer? Jag ska ha lite elsaker, tror jag. Lite elsaker? Ja, bara för skojskap. Nu står vi bland motoroljorna här och ska välja. Mm. Smaskigt läge. Jag har köpt upp filter och oljefilter till min. Ja, vi har packat i lite grejer som vi ska ha. Nu är frågan då, ska man ha motorolja mineral? Eller fully syntetic? Eller semi? Alltså jag tänker att du kan ju ta det absolut billigaste. Bara för att jag har en skitbil. Ja. Det är det. Man måste tänka på miljön då. Är det dåligt att ha en dålig bil eller? Den här är ju... Det är fullt med mineraler, det är ju bra för kroppen. Mm. Du kan inte dra ett miljökort här nu och säga att den här är dåligare, eller? Jag tror det. Då tar vi den dyraste. Det är den här, full ja, men det här är samma. Den här, det är bara, skillnaden är att den här klarar, alltså den här klarar typ 40 minus och den här 50 minus och den där. Eller, det har någonting med rinningen att göra. Nej, det där är ju... Jo, men det blir billigare. Ja.
För du får två såna här för 400 kronor och då har du 8 liter. Ja, precis. Ja, men ta den där dunken då. Ja, nu var det ju så att vi råkade köpa fel motorolja i alla fall. Ja, vi köpte en skit efter. Jag bara, ja men 1200 kronor betalade jag då. Och så var det, ja, men var du... lite dyrt tänkte jag, men sist det tog ju mycket grejer, men inte så mycket grejer kanske. Så nu måste vi tillbaka och byta! Här gör jag bra en korv, men det blir ingen korv. Utan nej, men någon... köp en korv nu. Nej, då. Nej, det blir ingen korv, det blir något annat. Finns det inte bulle eller någonting där så kan jag köpa en bulle. Nej, men det blir ingen fika. Det blir ingen. Jag vill ha fika. Kommer ja, Monica men... bjuda på fika? Ja, men så här stort misstag, då får man ingen fika i jo, mitt liv. Jo. Man får bara fika om man har gjort någonting bra. Ja, vi är framme i Sävar. Nu kommer han på att vi har glömt att köpa någonting. Va? Jo, men Jonathan är ju där. Jonathan på Biltema. Jag är ju där, så att det är lugnt. Ja, men då löser det sig. Då har vi inte kört 2 mil förgäves. Nej. Jag har varit typ hungrig nu också. Ja, men alltså jag funderar på att fara till Ica och köpa någonting. Jag har bara med mig ett äpple. Jag åt lite yoghurt, men jag var som inte så hungrig. Jag vet inte dock inte vad jag ska köpa för någonting. Vill du ha något? Nej. Jag vet inte. En pingvinstång? Ja. Ja, men Johannes börjar jag fara på Ica och köpa någonting och äter. Ja, men lämna oljan bara. Nej. Hur går det? Ja, det går bra. Jag köpte en banan. Jag köpte även Tom och Jerry kex. Nämen. Ja. Det ser man. Det ska lyxas. Och Snickers och Cola Zero. Nej. Det är ju ändå söndag. Det är ju ändå söndag, man måste som unna sig. När man håller på att ligga så här och kräla under bilen, då behöver man lite energi så man inte blir så sur. Jag missade. Igen. Nej, är det seriöst? Är det olja över hela golvet nu? Nej, nej, nej. Lite grann bara. Gör ett bra jobb, Johannes. Ja. Jag ska äta den här. Okej. Men du har ju lådan där. Ja, men det är en annan. Du har en där under också. Skulle Jonathan köpa den här grejen, eller? Ja. Ja, det här är en. Men jag köpte några bananer, jag visste inte vad jag ville ha. Jag behövde bara någon energi. Jag rullade fram och däck, ja. Medan jag väntar. Yeah. Jag håller ju i en banan. Här går det till. Ja, men tackar. Aj. Jag bröt min nagel. Va? På det där? Ja, jag krockade i den. Nej. Vi ska låna den där maskinen sen. Det går så himla värt. Det går snabbt. Så himla värt. Får jag äta den här nu? Ja. Yes! Här. Det är för en bromsservice. Skön. Yes! Två gubbar. Jag köpte ju kex. För att få Johannes på lite bättre humör. Den där surkarten. Det är som att jag har någon typ av kiosk här nu. Välkommen till Sissis kiosk. Här säljer vi allt från Tom och Jerry kex till Snickers. Kanske gör det skitig. Han får inte gräva i kexpaketet. Välkommen till kiosken. Tack. Du bara väljer att vraka. Det finns Snickers där inne. Jag är mest nyfiken på att se vad som finns i kexlådan. Vilken figur man får. Mm. Det är det roligaste. Nu är jag lite oljig så jag tror att du får öppna den. Nej, nu kör vi. Men jag är lika skitig också. Får jag öppna? Ja. Det är det bästa med torrkex. Det är som ett stort kinderägg. Vad är det figuren? Va? Är det ingen figur? Va? Är det ni? Är det sant? Vart är den? Det är det enda roliga med Tommy Kex. Ska jag se om Mumin Kex från honom i så fall. Finns det ingen? Han glömmer ingen. Nej. Där. Nej. Står det att det ska vara en där i då? Vadå? Jag tror inte jag får stå det. Ska äta hunden. Den första Tom och Jerry visades 1940 på bio i USA. Den hette Puss Gets the Boot. Mm.
Puss. Gott. Det här är Jerry. Vad är det? Jag såg en sån här meme med han. Bara så här, nämn en bättre far. Nämn en bättre far? Mm. En dålig pappa eller? Nej, han är väldigt snäll. Han? Nej. Gud, vad rädd jag blev. Gott det. Men det var tråkigt inte på en figur. Jättetråkigt. Köpte du kolan till mig eller? Mm. Mm. Jag hade att börja bygga en och visste redan om vi gick här. Bra lunch. Det blir nog två delar på den här filmen.